Hösten 61 provade Bolinde Magtell en trimmad bis som är fyrskift. Det var på en av Barsebäcks åkrar i Skåne som upptäckten gjordes. När tidningen Lantmannen hälsade på kom ett lätt regn, men traktorn drog ändå bra med liten slining. Greve Hamilton på Barsebäck var nöjd med prototypens funktion, men menade att inom några år kan en ännu större traktor komma att behövas. Och 1968 provades en sexcylindrig BM-traktor med fyrstift, även det i Skåne, och det var BM 814. BM 471 fick ett öknamn och det var stavhopparen. Det berodde på att kraftöverföringsaxeln till framaxeln kunde ramla ner. Och då fick traktorn liksom hoppa över sin egen axel.